Här har jag tre stycken tal sådana att y är mindre än y och y är mindre än z. Så om jag ritar en tallinje så här så, där, så har jag talet x någonstans där, jag har talet y någonstans där och så sen kanske jag har z här. Men jag vet inte om det är positiva tal eller negativa tal. Det jag vet här då det är att medianen av x och y är 2. Så medianen du mitt emellan så här så vet jag att jag har en 2 och så sen medianen av y och z y och z det är 9. Så där så där har jag 9. Men sen har jag då att kvantiteten 2 den är 6 och kvantiteten 1 det är y. Så frågan är om jag kan utifrån det där bestämma det att det här yet måste vara 6. Och det är det ju inte eftersom att jag inte har någon begränsning var någonstans det här x och y är. Så kan ju xet vara väldigt nära. Det kan ju till exempel vara 1 och då måste yet vara 3 för att medianen här ska bli 2. Det skulle också kunna vara så att den är 0. Då är den 4. Så jag kan inte säga någonting om Y här. Om det är 6 eller om det är någonting annat. Det skulle kunna vara 6. Men det skulle också kunna vara någonting helt annat. Jag skulle också kunna lägga det här yet väldigt nära här. Jag skulle kunna lägga det på 8 och 9 och Z10. Eller om jag drar iväg Z en bra bit från 9. Ja då, sjunker, då förflyttas Y lika mycket åt det hållet. Så Y kan variera här i princip valfritt mellan talet 2 och talet 9. Och det gör att jag ibland har att Y är mindre än 6 och ibland större än 6. Så informationen här den räcker inte till.